Idag så befinner jag mig i Peter Korns trädgård strax utanför Landvetter. Och här har Peter skapat en fantastisk trädgård som, hur stor är den? 2 hektar? 2 hektar. Ja. Och växter från hela världen, rätt svårodlade växter dessutom. Det finns inga svåra växter, det gäller bara att skapa rätt miljö. Det är det du har fokuserat på egentligen? Jo, liksom förstå vad växten vill ha och sen ge den det. Precis. Så att man inte motarbetar växten utan samarbetar med den. Och sen är det, när man går runt här så är det inte alltid så att man ser, man kanske inte utgår ifrån betraktaren utan snarare tänker på individen, alltså den växten, vad vill den ultimat ha för miljö? Ja. Inte kanske för betraktarens del. Nej, jag skapar ju liksom trädgården för mig själv och för växterna, inte för besökarna. Och vi ska gå runt och titta lite på de olika delarna i Peters trädgård. Den här liksom varma, torra delen. Här är då lite mer liksom en äng, en trädgårdsäng. Så det är inspirerat av naturen, en sån här torr äng på steppen eller prärien. Ja. Men då lite mer färgglada växter. Så i denna delen av trädgården så är det mer liksom odlade sorter. I den andra delen så är det mer natur. Så det här är en trädgårdsstepp? En trädgårdsstepp, ja. Och vad är det vi ser här? Också en favorit, en verbena hastata. Jättevacken. Kan bli 2,5 meter hög. Ja. Gillar också de här varma, torra lägena. Och den här? Desmodium, präriefästing. Mm-hmm. Och det ser man på hösten, för den får frökapslar som fastnar på allting. Oj, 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 ja precis. För det är en sån här som den sätter sig liksom på allt. Precis. Det är så de sprider sig. Och de finns naturligt i... På prärien i USA. På prärien i USA. Ja, det är ett frö från fjädergräset, stipa barbata. De är häftiga, de flyger iväg i vinden och sen landar de med det här tunga fröet först. Och längst ner på fröet är en liten skruvad tagg. Okej, så den är liksom, lite... Ja, den är verkligen sticks. Så den sätter sig i marken och sen vinden gör att den snurrar och liksom då borrar sig ner och planterar sig själv. Och för att inte åka upp så är det som en borst som är liksom uppåt. Ja, just det, uppåt. Som hullingar. Ja, som hullingar, ja, som inte kan åka upp igen. Precis, häftigt. Så det är ett självplanterande frö. Bygger du upp dina sådana här bäddar? För det förstod jag också. Du vattnar ingenting? Nej, jag vattnar aldrig i trädgården. Nej. En gång när jag planterar och sen får du klara sig själv. Och vad är fördelen med det och vad är det som händer med växterna? Jag har ju bara sand i alla bäddarna. Så ingen jord, vattnar ingenting. Utan när växterna har hamnat på sin plats så får de klara sig själv. Ja. Och sanden är bra för den är alltid fuktig. Mm. Och varm också då, eller? Ja, fast det är alltid svalt och fuktigt nere i. Okay, och det där rötterna är liksom. Ja. Och så, som du sa, det är bara att titta i sanddynerna vid havet. När man kör ner tårna så är det ju svalt och fuktigt. Ja, det, det kvittar hur varmt det är på ytan så det är alltid skönt om man kommer ner en bit. Ja, det är sant. Och att även rotsystemet blir mer utvecklat då när man... Jo, rötterna måste ju ner på djupet för det är där fukten finns. Så det är svårt för dem hela tiden istället för... Ja, jag plågar dem liksom sakta och tvingar dem att liksom utveckla bra. De blir starkare egentligen. Jag har dem det för bra så växer de väldigt mycket och... Sen när det väl kommer en sån här torr sommar så slokar allting. Nackdelen med sand är att växterna ofta får liksom börja om. Har de stått i bra liksom jord innan och haft ganska mycket blad och växt snabbt. Och så kommer de ut i den här karga verkligheten och då kan de inte ha det här stora bladverket. Så istället för att dö så bara liksom vissnar de tillbaka. Perenner vissnar ofta ner och sen kommer de tillbaka en månad senare. Men även träd och buskar liksom kan torka tillbaka ganska mycket. Och från att ha varit en spretig buske så blir den liten kompakt efter några år.
men första året kan det se väldigt misslyckat ut. Ja, detta är de svala stenpartierna. Så här lutar alla bäddar mot norr för att få det så kallt som möjligt. Här är då växter från Himalaya, Nya Zeeland och kallare bergsområde. Men på andra sidan är allting vinklat mot söder för att få det så varmt som möjligt. Så där är ju Kalifornien och Turkiet och de liksom varma länderna. Svart nysrot, också en favorit. Kanske blir en sån här 2,5 meter. Det är alltid häftigt med de här mörkbruna blommorna. Bakom är Varatrum Californicum. Blommar lite tidigare med vita klasar. Nere i botten så har jag lagt 3 dammar. Det rinner normalt en liten bäck igenom här. Som torkar ut på sommaren. Men det är ändå så att det håller sig någorlunda av vattennivå. Och sen här är mitt stora stenparti som jag har hållit på att gräva i 7-8 år. Och här är då mer naturplanteringar. Nästan bara vilda arter. Här är då en riktig rasbrant. Det varmaste och torraste och mest väldränerade jag kan få. Och då är det växter som växer just så i Iran och andra varma länder. Mycket lökväxter på nästan på vintern. I december börjar de första blomma. Och i februari så är det ganska mycket. Och sen många av de här stenpartiväxterna är ju vårblommande. Så det är som snyggast i april-maj. Och sen har det mesta vissnat ner nu på sommaren. Lite amerikaner som fortfarande håller på fortfarande. Det är väl den nördiga delen av trädgården. Här får man leta lite. De flesta tycker jag odlar etiketter, men vid varje etikett så ska det finnas någonting. Men det kan vara växter som är ett par centimeter efter 5 år, så en del måste man veta var de växer för att kunna hitta dem. Så det är roligt när man kan få besökare och liksom sätta sig ner och liksom verkligen börja titta. Och liksom de börjar hitta små växter överallt och inser att det finns någonting. Men många går ju bara igenom trädgården då. Ser ingenting. Det här är en ny kaktusplantering som ska invigas nu i helgen. Och det är då sorter som är värme eller köldtåliga. Så de klarar sig ute på vintern. Men de kräver ett väldigt varmt, torrt läge på sommaren. Så det värsta som kan hända är att det är en kall, blöt sommar. Och får de inte den värme de behöver så tål de inte kylan på vintern. Så ju mer man plågar dem, ju härdigare blir de. Om det kommer en väldigt kraftig regnskur eller väldigt... En regnskur är inga problem, men när det är, som vissa somrar när det liksom regnar i flera månader i sträck och inte är någon sol och kallt. Då, kommer du ta in dem då? Nej, då kommer jag täcka dem. Du täcker dem? Ja. Och sen ska jag ha något provisoriskt tak över på vintern. Just det. Framförallt agave och jucka, sånt, det blir som trattar som samlar vatten. Mm. Så de behöver ett tak över sig. Gräsmatta tidigare, men det är ju det jobbigaste man kan ha i trädgården, så istället för den här tråkiga gräsmattan så gjorde jag en torr äng istället. Och då lägger jag bara 20-30 cm sand ovanpå gräsmattan och sen är det klart. Och så får man här snygg lökblomning på våren och sen avlöser det vartannat hela sommaren och sen väldigt snygga fröställningar hela vintern.